Jag har då kontrollerat att x lika med 5 är en rot till ekvationen med hjälp av algebra. Men jag ska också kontrollera med digitalt verktyg. så Då visar jag det här. Och Här så kan jag lösa den här ekvationen. Så Då ställer jag mig på inmatningsfältet och så skriver jag lös. Sådär. Och Då kommer det fram en sån här massa olika alternativ. Och då på lös så tar jag lös och trycker på lös ekvation här. Och sen så matar jag in ekvationen. Jag skriver här x dividerat med 4. Sådär och så sen så vill jag ta mig upp där. Så trycker jag pil så. Och så skriver jag minus 1 delat med eh, Delat med så där och så trycker jag pil. Jag tycker det är svårt att se skillnad mellan plus och, plus och divisionstecknet. Sådär. Så var lite observant och se så att det verkligen blir delat med här. Och Sen skriver jag lika med och så vill jag ha det här då, x plus 6. Så då gör jag parentes och så skriver jag x plus 6 då. Och så ut ur parentesen och så tar jag delat med. Det har jag där och så står det delat med 12 och så trycker jag Enter på det. Och Då ser jag att jag får att x är lika med 5 och det stämmer ju med att x lika med 5 skulle vara en rot. Så när det gäller på, på de här digitala verktygen så löser man helt enkelt ekvationen och ser att man får det som det efterfrågas. Då.